Som hade en vacker och klok och god hustru och en dotter som var sin mors avbild. Men när hans hustru dog så gifte han om sig och hans dotter fick en styvmoder som var både elak och högfärdig. Och styvmodern hade två döttrar som var ännu elakare än sin mamma. Nu blev det svårt för den första dottern, hon som inte längre hade någon mor. Styvmodern och de två styvsystrarna lät henne bo i en vrå vid spisen. Där fick hon sitta i askan, i grå trasiga kläder. Och så började de kalla henne askungen. De lät askungen diska och laga mat och hugga ved, elda i spisen, bära vatten och passa upp. Tidigt på morgonen stiger jag upp, eldar i spisen och matar vår topp, matar vår Askungen hade det inte lätt, men visst hade hon vänner, om inte bland människorna så bland djuren. Hon var god vän med alla fåglarna i trädgården. Kom en kunglig ryttare ridande, en kurir med ett inbjudningsbrev. Det skulle bli stor bal på slottet och alla vackra flickor av förnäm familj blev inbjudna. Askungens familj också. Kungens son hade nämligen beslutat att gifta sig och nu vill han välja ut den vackraste flickan i riket till sin prinsessa. Gissa om det blev fart på styrsystrarna. Kom hit, Askunge, ropade den ena. Hämta min klänning med guldbroderierna och mina sidenskor. Hämta ner mitt livstycke med pärlor och min hetta av silvertrådar, ropade den andra. Vi ska på bal till kungens slott. Och snälla styr, får jag också följa med på balen? Sa askungen. Men då skrattade styrsystrarna. Jo,
Det skulle alls se vackert ut med så smutsig trasunge i kungens sal. Nå ja, sa styrmoden och hällde ut en stor stäva full med ärtor i spiselaskan. Kan du plocka upp de här ärtorna på 2 timmar så får du följa med. Och Askungen sattes att plocka upp ärtorna, men det gick långsamt. Hon skulle aldrig bli färdig om hon inte fick hjälp. Då öppnade hon köksfönstret och ropade på sina vänner fåglarna. Fåglar små, duvar krast och kråka. Plockar på, får jag nu till barnen gå, får till slottet åka. Och alla fåglarna kom och snart var ärtorna uppplockade ur askan. Askungen gick till sin styrmor och sa: se här i ärtorna, får jag följa med på balen nu? Nej, sa styrmodern. Du är ju för smutsig. En kökspiga passar inte vid hovet och inte kan väl dansa heller. Så får styrmodern iväg med sina döttrar och kvar satt bara Askungen och grät bittert. Satt där kom hennes gamla gudmor in, och hennes gudmor var en god och trollkunnig fe. Nu min flicka ska jag dig hjälpa, du ska också dansa på bal. Gyllne kaross får du förstås, klänning som glittrar som stjärnornas bloss. Nu min flicka ska jag dig hjälpa, du ska också dansa på bal. Ack kära gudmor, hur ska det gå till? Jo, vänta ska du få se. Jag rör med mitt trollspö vid dina trasiga kläder. Så här. Och titta! Mina gamla smutsiga trasor blev till den vackraste balklänning av siden. Och titta mina grova träskor. Det har blivit det allra nättaste små glastofflor. Sen ska du ha en vagn. Ta den där pumpan som ligger på köksbordet. Den sätter vi utanför trappen så här. Och rör den med trollspöt. Och se. Nej men, en gyllene kaross. Men utan hästar. Vänta. Du ser det där 6 små mössor som kilar förbi. Ja. När jag rör vid dem med mitt spö. Titta. Här har du ett 6 band präktiga hästar. Så sätter jag mig upp och kör iväg till balen. Nej, vänta. Du ska ha en kusk också. Vi tar katten. Åh, vilken kusk med stövlar och fjäder i hatten. Tänk att vår gamla katt kunde bli så fin. Åh, nu har jag allt jag kan önska mig. Tack kära gudmor. Var iväg nu kära barn. Far till slottsbalen. Men kom ihåg, när klockan slår 12 måste du vara tillbaka. Adjö gudmor. Ja, iväg får Askungen. Och på slottet blev hon tagen till en främmande prinsessa. Så vacker och så förnämt klädd var hon. Prinsen dansade bara med henne hela kvällen. Och kungen sa att han hade aldrig sett en så vacker prinsessa i hela sitt liv. Spela spel med för vår prinsessa.
Dig och ingen annan vill jag ha till fru. Du ska bli drottning här i landet en gång. Men i detsamma började klockan slå 12. Stopp, prinsessa! Vart tar du vägen? In i sin vagn hoppar Askungen och kusken smällde med piskan. Och så var det iväg hem till spiselbron. Och kvar stod prinsen med en liten sko i handen. Det var Askungens vänstra sko som hon tappat när hon flydde ner för trappan. Sko, sko, säg mig du, var någonstans är flickan nu? Vartåt ska jag fara? Säg, var kan hon vara? Sko, sko, nyss du satt på foten av min kära skatt. Ack, om blott jag vunnit innan hon försvunnit. Ut ska jag gå och leta tills jag träffar på flickan hon som tappar skon där på min trappa. Sadla min häst. Jag ska rida ut och leta reda på den som äger den här skon. Jag ska finna henne om jag också ska prova skon på varenda flicka i hela landet. Ja, ut red prinsen och han provade skon på alla flickor han mötte. Men tänk, alla hade de för stora fötter. Till slut kom han också fram till Askungens hus. Först provade de båda styvsystrarna, men hur de än ansträngde sig så kunde de inte få på sig skon. De hade för stora fötter de också. Har ni inga fler döttrar? Frågade prinsen. Nej, sa styvmodern. Ingen utom Askungen, men hon kan det då rakt inte vara. Vi ska i alla fall prova, sa prinsen. Och så kom Askungen in och fick pröva skon. Nej, men se, den passar ju precis. Ja, det gör den. Och se här i min ficka har jag den andra skon. Äntligen har jag funnit dig. Nu känner jag igen dig, du är den rätta. Vill du bli min fru? Ja, min vackra prins. Från första stund tyckte jag om dig. Då tar jag dig på min häst. Och så rider vi hem till slottet. Nu ska det bli bröllop! Lås en fanfar! Den som söker troget han finner. Ja, han hittar lyckan till slut. Nu har jag fått.